Hej igen och välkomna tillbaka till IFA 2012 och Yamahas monter. Just nu står jag framför nya MCR 042 och MCR B142. Som ni ser så har vi fortfarande 10 färger. Vi har lagt till några av de senaste färgerna som är trendiga. Och vi har minskat djupet på enheten, vilket har varit ett stort önskemål för att den ska få plats i bokhyllan Billy från IKEA, som faktiskt har varit måttenhet för den här nya produktionen. I och med att djupet är minskat så har vi höjt enheten lite granna och även ökat högtalarelementets storlek med 1 cm. Den är numera kompatibel även för iPad, så att det går att docka sin iPad via USB-porten. Dockporten är kvar uppe på, CD-spelare och radio finns inbyggt i den. Och i och med att det är blåtand så är det även nu möjligt att streama musik trådlöst ifrån din smartphone om du skulle vilja det. Och jag kan redan nu avslöja att det senare i höst kommer det en ny app som heter DTA Controller, där du kan streama musik till enheten och även ställa alarmet om du vill. Det var allt för nu. Tack för uppmärksamheten och på återseende.